Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag tänkte gå igenom i dagens video vad som hände igår i updaten. Och sen så tänkte jag även berätta varför jag inte har lagt upp en update-video igår och vad som hände med mig. För det var ju så att jag svimmade när jag duschade. Men ingen behöver vara orolig för att jag mår bra nu. Men jag kommer berätta i videon exakt vad som hände. Men tumma jättegärna upp videon om ni gillar det jag gör här på YouTube. Subscriba och använda gärna Create a Code Kebab Bergtoppen om ni gillar det jag gör. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, då är vi inne i Fortnite. Och det här videon kommer bli en liten typ av en semi-update-video. Och att jag ska berätta vad som hände med mig igår. Okej, men först och främst så ska vi kolla in. Jag har inte spelat Fortnite nu. Det är, för övrigt så är det ju onsdag nu när jag spelar in denna videon. Så jag spelade inte Fortnite igår tisdag. Då när updaten och planen skulle komma tillbaka. Så att jag ska berätta lite om det. Men vi börjar med att kolla igenom itemshoppen. Vi har fått nya superhjälte-zombieskins. Fortnite, de gör allting för att mjölka ut så mycket som möjligt. Men ja, de kommer jag inte köpa i alla fall. Annars har vi ju... Nej, ingenting som har hänt där direkt sådär. Nej. Nej, men vi hoppar in och kollar in. Vi hoppar in i gamet. Snackar lite. Jag kommer berätta vad som har hänt. Och vi ska se då vad vi fick i updaten. Så kör vi. Okej, då är vi inne i Fortnite. Och jag har en fråga här innan vi börjar. Vad tycker ni om min skin-kombo? Från skala 1-10. Hur snygg är denna? Alltså jag tyckte denna skin-kombon var typ low-key snygg. Eller var den inte det? Skala 1-10, jag tycker ni jag ska spara den. Men i alla fall, vad har hänt nu i Fortnite? Det är en fråga som vi alla ställer oss. Jag tror inte någon riktigt vet vad som händer i Fortnite och vad som ska hända. Alltså det är bara det här som jag har tagit upp många gånger. Kommer det bli chapter 4 nästa säsong? Eller kommer det bli season 5, chapter 3? Ingen vet det. Fortnite är väldigt hemlighetsfulla med vad de håller på med just nu. Och som jag sa igår, i gårdagens video så berättade jag, eller i måndagens video när jag gjorde en spoiler-video, så berättade jag ju att det skulle komma flygplan igår då på tisdagen. Men igår på tisdagen så kom det inga plan, eller hur? Nej, för vi fick något helt annat istället och det kommer jag visa i detta gamet vad vi fick. Men planen, ja, där, det var det vi fick istället. Fortnite eller crash pads. Så planen de kom inte. Och enligt Fortnite spoilersidor så ändrade Epic Games planen på, alltså de ändrade sin plan på att lägga till plan. Det där lät konstigt. Men Fortnites plan att lägga till plan ändrades bara någon minut före de skulle släppa content updaten. Och content update släpper de ju varje vecka klockan 3. Eller hur? Så på tisdagar klockan 3. Eller inte varje vecka, men oftast. Så att, ja, vi fick inga plan. Så att de har skjutit fram detta nu, Epic Games. Och när de kommer, det vet vi inte riktigt. Vissa säger att det kommer komma till nästa vecka. Men nästa vecka... Alltså på tisdag nästa vecka, då är det en ny update. För det är dagen då Fortnite Mars avslutas. Okej? Den 1 november. Då kommer Fortnite Mars vara helt slut. Och då kommer vi få en riktig update. Men så ja, vi fick inga plan i alla fall. Och liksom jag och många andra inom Fortnite-communityt tycker detta är... vi tycker det är ganska tråkigt. Jag antar att många av er också tycker det är ganska tråkigt. Att vi inte får någonting. Jag vill inte låta negativ. Men den här årets Fortnite Mars har varit det sämsta Fortnite Marsen ever. Och det är, jag ser på Twitter hela tiden att alla klagar över det. Att det har blivit lite, alltså de tog inte in några roliga grejer. Varför fick vi till exempel de här crash padsen? Varför fick vi dem helt plötsligt under Fortnite Mars? Alltså vad är sambandet med detta? Ja, då kan man ju fråga sig vad planen har för samband. Men planen, senaste gången vi hade planen var ju typ 1000 år sedan. Senaste gången vi hade de här, det var typ förra säsongen. När man kunde glitcha med bilar och flyga till Spawn Island. Det var förra säsongen vi hade dem. Så att, ja, det blev en liten meh. Eller vad tycker ni allihopa? Alla ni som ser detta på YouTube. Vad tycker ni om Fortnites just nu stadie när det kommer till Fortnite Mars?
Tycker ni också att de har börjat dra ner på det lite, Fortnite, Epic Games? Och det är därför jag börjar också tro ännu mer på att nästa säsong kommer Seas Chapter 4 istället. Det känns som att de prioriterar Chapter 4, jobbar på Chapter 4, så de har typ inte tid att släppa någonting ordentligt just nu. Så känner jag, men jag kan ha fel. Det är mina egna tankar, okej? Okay? Ni får gärna kommentera vad ni tror, vad kommer hända, vad... jag vet inte. Jag är lite besviken på årets Fortnite Mars, men jag vill heller inte klaga, okej? Okay? Fortnite är det bästa spelet som finns. Men ja, nu är det nog snackat om det. Nu ska jag behöva gå och ta någon kill, tänker jag. Men jag måste bara säga en grej till, att till exempel de andra åren som vi har haft Fortnite, Fortnite Mars, och Fortnite Mars är ju Halloween i Fortnite, då har vi ju fått till exempel, alltså sådana här roliga grejer som Shockwave Launcher, som man kan shockwavea sig själv. Den här Siffen, tror jag det heter. En lie, en rolig lie som man kan hoppa runt med och fightas med. Visst, inte jättebra vapen, men ändå någonting man kan göra grejer med. Typ Skybase med den, det har jag gjort innan till exempel. Den här Mythic Broomstick, alltså häxkvasten som man kan flyga med. Också man haft, det har vi haft typ varje Fortnite Mars. Alltså detta året så fick vi då Crash Pads istället för alla de här roliga grejerna. Varför kom de inte på med någonting nytt? Fast det gjorde de i och för sig. De fick in den här... Wolverine Mythicen, den var ju ny. Alltså jag har tittat en enda person. Jag har bara kört runt och babblat hela gamet. Var är alla? Nej, ska jag testa om det går att göra den här buggen igen med Crash Pads. Kolla nu här. Nu ska vi testa här. Innan så kunde man lägga den på. Nej, man kan. Jo, vänta. Nej, det funkar inte länge. Det är patchat. Nej, man kan inte ens göra sky. Man kan inte ens flyga upp till himlen med dem längre. Innan så la de sig på varandra allihopa, och så kunde man köra på den och så flög man skitlångt. Det har de fixat nu. Så ja, det var i alla fall den content updaten vi fick igår när det var tisdag. Det var det vi fick. Vi fick inget annat än det. Vad tycker ni om det då? Jag var så taggad för att få plan och kanske få den här häxkvasten och lite roliga grejer, men så fick vi crash pads. Alltså det är en sån L. Men vad ska man göra? Det är bara att gilla läget, eller hur? Där har vi första fighten. Alltså min skin-combo är dock snygg, tycker jag. Och många har också undrat när det kommer en Halloween skin contest. Och det kommer. Har spelat in det, så Halloween skin contesten kommer att komma på YouTube. Så ni behöver inte vara oroliga. Där också Isabelle kommer att vara med. Så att det hoppas jag att många av er ser fram emot. Och sen tänker jag att vi drar väl dagens skämt. Eller? Så jag inte missar det. För det har hänt att jag har missat det. Dagens skämt skickar man in på min Instagram. Och på Instagram heter jag Kebabs. Jag tror många känner till detta nu. Men dagens skämt är inskickat av Alvin. Är det någon på YouTube som heter Alvin, by the way? Alvin och gänget. Det var en film jag gillade när jag var mindre. Men då är skämtet så här. Vilket djur kommer först till sitt hem mellan sniglen och haren? Vilket djur når sitt hem först av sniglen och haren? Rätt svar är sniglen. För sniglen har ju sitt rum på ryggen. Oh my god, Alvin alltså. Vilket jäkla skämt. Det där gillar vi. Det var väl kul allihopa. Bästa skämtet från Alvin. Men om jag ska vara riktigt ärlig så fattar jag inte vad som händer i detta gamet. Jag har hittat en person. En enda person på ett helt game. Vad händer? Jag har kört runt och kört runt och kört runt. Var är alla? Nu hör jag någon. Här är de. Uh-oh. Uh-oh. Jag har bindat om. Eller bindat om. Jag har fått fel grejer. Nej, det här blir helt kaos. Ja, han har mythiken. Nu kör vi. Nej, jag är död. Jag dör direkt. Nej, det är kanske därför jag inte möter något folk. För jag dör ju direkt. Okej, vi hoppar in i ett nytt game. Så ska jag berätta vad som hände med mig igår. Okej, vi kör här då. Lagstället deluxe. Kony lagging place. Kör vi.
Ja, det laggar ju. Ni ser ju själva. Det måste ni se nu. 100 FPS, 60 FPS, 70 FPS. Ah, kolla, jag kommer inte se genom dörrarna. Jag säger ju det. Jag har auto open doors på. Kolla. Nej, det är Fortnite är broken. Okej, nu kör vi. Nu tar vi till AME. Ingen knäll för laget nu. Där har vi första killen. Ah, kolla, jag flyger ju upp. Jag tänker inte säga det, men det laggar. Okej, kan jag få någon mer här då? Jag behöver nu köra lite mer med RPG så jag kan bli bra igen. Kobe! Kobe! Här har vi en. Kobe! Va? Hur träffar inte den honom? Där har vi en till kill. Så ja, Britt-Marie. Köp fan. Säg det, det är RPG jag ska gå runt och använda. Ej, chilla mannen. Den här köper vi. Okej, allihopa. Nu ska jag berätta vad som hände med mig igår. Varför? Alltså igår så kom det ju en update-video. Och i måndags så sa jag att jag skulle ladda upp en ny... Eller att jag skulle ladda upp en update-video på tisdagen om planen, eller hur? Och sen då på tisdagen, alltså igår, så märkte ju alla ni som kollar att... Nej, planen kom inte. Och Kebab laddade inte upp en ny update-video. Och det var för att jag låg på akuten hela dagen igår. Så jag kom hem från akuten vid typ... vad kan det vara? Typ 6 ungefär. Oj, nu har vi folk här. Där, ja. Där har vi en kill. Jag kom hem från akuten klockan 6 så jag hann inte göra någon update-video. För om jag hade egentligen tänkt göra det. Men jag hann helt enkelt inte. Ja, jag kom hem för sent. Så att då fick jag ladda upp en annan video som jag hade inspelad sen innan. Okej? Okay? Så det var därför det kom en typ äldre video. För den hade jag redan uppladdad på YouTube sen innan. Så att jag bara... Som man kan lägga videos på YouTube typ som... Ja, men typ privata. Som ingen kan se om man inte laddar upp dem. Så jag har det typ som ett litet så här reservklipp, säger vi. Ifall någonting som skulle hända. Typ det som hände igår att jag fick åka in till akuten. Så har man alltid ett så här reservklipp som man kan publicera. Så att det inte finns någon risk att man missar en video. Jag har fler sådana. Oj. Oj, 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 oj. Jag är död. Ja, det är ett svett. Jag hinner inte spräta klart. Bra. Ja, kom igen nu då, Emme. Let's go. Där har vi en kill. Det tog en del skott. Men till slut så. Ska jag bara överleva här så jag kan fortsätta min storytime. Dö med dig då. Där, ja. Händer, de går ju typ genom väggar. Okej, okay. Jo, vad var jag? Igår, jag missade ju planen kom inte. Och så låg jag på akuten. Så jag inte kunde lägga upp någon update-video. Och undrar ni vad hände? Jo, det var så här att när jag vaknade på morgonen så skulle jag gå in och jag skulle spela in. Alltså planen för dagen var att jag skulle spela in med Kevstor när jag vaknade. Och sen så skulle jag göra min update-video vid klockan 3 att planen skulle komma tillbaka. Ja, precis som vanligt. Men när jag gick in och duschade på morgonen, okej? Okay? Och när jag stod och duschade så helt plötsligt så kände jag att jag började må illa. När jag stod i duschen. Så jag började må illa. Och då så hängde jag mig över duschdörren. Så här med båda händerna. Så. Och lutade mig framåt. För jag började må fett dåligt. Och sen rätt som det var så kände jag. Jag vet inte om någon har känt den känslan. När man typ reser sig för fort upp. Så att blodet i hjärnan blir typ. Alltså man känner att man håller nästan på att svimma typ. Om man reser sig upp för fort från soffan. Eller kanske när man ligger ner. Jag vet inte om det är vanligt. Men det händer mig ibland. Att om jag reser mig upp för fort så kan jag känna typ att man blir helt så här. Lite snurrig typ. Nästan som man tror att man inte är där och då. Men det hände i alla fall. Jag började må dåligt. Hängde mig över duschdörren. Oj, nu ska jag bara döda den här. Där har vi han. Hängde mig över duschdörren. Och till slut då så började jag må så dåligt. Så att en liten stund senare vaknade jag upp på golvet. I duschen. Det läskigaste hände precis. Jag stod i duschen och duschade. Kände att jag började må illa. Och sen så hängde jag mig så här över. Med båda händerna så. För jag mådde illa. Och sen så, rätt som det var, så trillade jag ner. Det här kommer jag inte ihåg. Men så ligger jag på marken med huvudet in dit.
bena ut hit. Vattnet är fortfarande igång. Jag svimmade alltså för första gången. Sjukt obehagligt. Så jag vaknade upp här nere på golvet. Så jag vaknade av att jag låg ner på golvet. Jag la ut detta på Instagram story. Så ni inte följer mig där. Så ni som följer mig där kanske vet om detta redan. Alltså, inte för vad sån, men det laggar. Ah, kan man gå upp här? Jag kommer då. Där, ja! Let's go! Ja? IQ 3000 wins. Vad var jag nu då? Jo, jag vaknade upp på golvet och jag vaknade av att duschen var på. Det rann vatten ner på mig i huvudet. Jag hade musik när jag duschade, så musiken var på. Och jag låg där på golvet och fattade typ inte riktigt var jag var. Men då hade jag alltså svimmat. Och så kände jag i mitt öra att hela jag hörde ingenting om på mitt öra. Det var typ, alltså hörseln var nedsatt. Så jag hörde ingenting i örat. Och jag typ fattade inte riktigt vad jag var, eller fattade inte riktigt vad som hade hänt. Men sen efter ett par sekunder så fattade jag ju då att oh shit, jag har svimmat. Och då så hade jag kände bak här i huvudet, för det gjorde jätteont i huvudet. Då har jag ju svimmat och slått i baksidan av mitt huvud, antingen i väggen bakom mig i duschen och sen glidit ner på golvet, eller så har jag trillat ner på golvet direkt och slått i huvudet. För hur den hände så har jag slått i mitt bakhuvud och jag vaknade upp på golvet, alltså liggandes på golvet med bakhuvudet ner mot golvet. Så jag hade slått i mig där och jag hade ju då svimmat för första gången. Jag har aldrig svimmat innan och det är ju inte, som ni kanske vet, så är det ju inte sådär jättebra att slå i sitt huvud faktiskt. Och det första jag tänkte på när jag vaknade då på golvet, det var för att jag började höra sämre. Och det märkte jag direkt att jag hörde sämre ur ena örat. Då tänkte jag så här: oh shit, vad har hänt? Bara jag inte typ har blivit typ fått synfel. För det var när jag var liten och växte upp, så berättade en lärare i mitt klassrum. Ni vet, när man i klassrummet så kan man ju gunga på stolarna. Jag vet inte om man, vad man har för skola just nu i klassrummen. Men när jag var liten så var det sådana stolar så folk gungade på dem. Man lutade sig tillbaka till bordet bakom. Och då berättade min lärare att en i hennes klass hade trillat ner från sin stol och slått i bakhuvudet. Så, ner i golvet. Och då hade han frågat efteråt så här: vem var det som släckte lampan i rummet? Men lampan var ju tänd i rummet, så han hade alltså blivit blind för att han hade slått i sitt bakhuvud. Han blev blind av det. Och det var det jag var orolig för när jag vaknade upp och fattade att jag slått i mitt huvud. Det var att någonting skulle hända, typ att jag blev blind, eller i detta fallet när hörseln var borta. Så tänkte jag, oh shit, har det hänt någonting nu så jag har tappat hörseln? Nu har jag en här på mig. Vad är han då? Åh, han kunde dratt mig rakt i facet. Har jag dratt dagens skämt eller? Det laggar ju. Alltså, ser ni hur mycket det laggar eller? Nej, det är någon annan såklart. Fan alltså. Shit, kom igen nu då, Emme. Jag tror jag måste installera om min dator. Nu. Oh. Jag har inga mats! Bollen! Vi drar. Yeet! Alright. Jag lever. Alltså jag måste installera om min dator eller någonting. Det är helt sjukt vad Fortnite inte flyter på nu. Så här, jag hatar och gnälla på att jag laggar. Och då kommer folk säga, men vadå, du har ju 19 ping. Men då kan jag säga till alla er som tror det handlar om pingen. Det handlar inte om pingen. Alltså det handlar inte om internetlag. Det handlar om FPS-dropplag. Okej? Okay? Så att bara för jag har bra ping. Man kan ju lagga på andra sätt än ping. Jag tänkte bara säga det. För det är många som skriver att jag har ju bra ping. Oh. Han har ett HP. Jag har inga mats. Fan med. Jag dör. Jag dör. Nej, du. Jag dör! Nej!
Jag vet inte. Det går inte bra. Men i alla fall, jag ska fortsätta berättelsen. När jag hade trillat och slått i huvudet så kände jag att jag var lite konstig i huvudet. Jag var lite snurrig så här resten av dagen. Och jag hade ju ont här bak. Jag har fortfarande ont här bak efter smällen. Men det var mest jag var orolig eftersom jag kände mig yr och så. Så jag åkte in till akuten. Och så var jag inne på akuten i 5-6 timmar och väntade på ett blodprov. För tydligen så kollar man hjärnskakning nu för tiden genom att ta ett blodprov. Och då kan man se om man har hjärnskakning. Så att jag tog ett blodprov och sen tog det så lång tid innan jag fick svar. Och de gjorde även sån här. De tog en hammare och knackade på benet för att skulle se om jag hade reflexer typ. Ja, de gjorde lite såna tester. Men jag hade inte hjärnskakning. Som tur var, så att jag åkte hem igår. Men det var därför jag inte kunde ladda upp en update-video igår. Och det var därför jag inte kunde rapportera om planen igår. Men idag har jag då rapporterat om det att planen förhoppningsvis, hoppas vi kommer nästa vecka. Det är inte säkert. Ingenting är säkert alls nu för tiden med Fortnite. Vi vet inte. Vi vet inte ens om det är nytt chapter eller ny säsong nästa säsong. Det vi vet är att det är en ny update på tisdag. Men i alla fall, jag hoppas att ni gillar det jag gör här på YouTube. Och gillar ni det jag gör så dra jättegärna tumme upp. Subscribe också på kanalen och använd gärna creator code kebab i IT-shoppen om ni vill supporta mig helt gratis. Så hörs vi nästa video. Ha det fett. Hej.